socker lär idag vara farligt. Och säkert äts det en hel del socker bland gymnasieeleverna i detta hus idag. En gång i tiden åts det inte bara socker här, utan socker raffinerades här i det gamla sockerbruket. Det har funnits sockerbruk på denna plats redan på 1700-talet. Denna byggnad, den uppfördes dock först 1808, samma år som den stora sillperioden utanför Bohuslänska kusten tog slut. 1808 var förresten 2 år efter den stora stadsbranden 1806, och det är väl därför det är byggt i det här tullfria holländska teglet, som så många hus uppfördes i efter stadsbranden. Petter Brynjansson, han drev först bruket och sedan tog Jakob Tran över. Efter tiden som sockerbruk har det legat ett konfektionsföretag, Kamco, i lokalerna. Liksom Komvux i Uddevalla och senare Agnebergsskolan. Det är lummigt och vackert här på skolgården ändå. Och här står Axel Leonard Wennergren. Industrimannen från Uddevalla, känd för sin roll i Electrolux, SCA, pionjär inom monorail-järnvägssystem, pionjär inom datorsystem, dubbelhedersdoktor och donator. Läroverket, det står här i all sin gula prakt, med sin äldsta del från 1862. Då hade byggnaden bara 2 våningar med lärarbostäder i första våningen och klassrum på den andra våningen. Med tiden fick dock byggnaden en 3:e våning då lokalerna behövde utvidgas. Östertull står det på barnvaktstugan och det står även nummer 481. Uddevalla hade en gång i tiden en mur runt sig, och för att föra in varor till staden krävdes det att tull betalades. Det fanns en port här vid Östertull, en vid Södertull, vilken Södertullskyrkan minner om, en vid Norrtull, ungefär vid Hotell Kalia. Västerut fanns det dock ingen port, för det låg ju havet. Barnvaktstugor av denna typ, de fanns med jämna mellanrum efter järnvägarna. Och de låg ju ofta vid en järnvägsövergång, som denna barnvaktstuga gör. Barnvakten skulle sköta underhåll och inspektion av sin del av banan, som ofta kunde vara omkring 1 mil. Och barnvaktens familj skulle sköta stängningen av grindarna eller fällningen av bommarna när bantelefonen klingade till och tåg var på ingång. Barnvakter är idag historia, förutom den som är barnvakt i Göteborg, för den är ju ändå banvakt. Visst är det tur att bommarna är uppe nu, så vi slipper stanna filmen. Nej, vi vänder våra blickar åt andra hållet och passerar Agnebergsskolan, som under många år har fått uppleva både ombyggnader och nybyggnader och många pedagogiska vindar som har blåst. På Östergatan har den nya tiden letat sig in, men den gamla tiden har dröjt sig kvar i dessa byggnader, som visserligen har utsatts för tidens tand, men som inte har gnagts ner av denna. Husen, de minner om en gången tid. Se bara på alla vackra detaljer i fasaden och se på denna brandmur som skulle hindra en brand att sprida sig och bränna ner hela kvarter med träbebyggelse av denna typ. Och brandmurar behövdes verkligen, med tanke på de stora bränderna som Uddevalla upplevde både 1806 och 1859. En stormig natt kan du i sådana här hus höra deras röster. Det knakar och lever och berättar om en gången tid. Väljer du bakelse eller sill? Väljer du bakelsen, då blir det Einars konditori, stadens äldsta, som nog har legat här ända sedan det grundades 1932.
Vad kan vara en bättre plats att äta sill på än på en bänk mellan Sillgrenska huset och Sillgatan? Nu under bytet av Kungsgatans beläggning är det nog dock inte så lätt att hitta en bänk. Men efter regn kommer ju solsken och efter rivning kommer det nog soffor. Sillgrenska huset kan ha byggts så tidigt som 1807 och kanske var det första som byggdes av tullfritt holländskt tegel efter stadsbranden 1806. Här bodde först tunnbindare Sillgren. Ja, det var ju silltunnor som bands förstås. Och sedan har det bott allt från sadelmakare till läkare här. Liksom ett antal personer tillhörande släkten Sackau. Vilket inte är så konstigt. Här intill låg ju tändsticksfabriken som startades 1874 av Adolf P. Sackau. Sill och silltunnor. Det var en stor näring i Uddevalla tills sillen plötsligt försvann 1808. Och det var den andra stora olyckan för staden efter den stora stadsbranden 1806. Sillgrenska huset, ja det finns dock kvar. Liksom Sillgatan. Det kan vara värt en tanke nästa gång sillen kommer fram på bordet. I alla fall här i Uddevalla.